Jag längtar efter dig och nu står jag här utanför din dörr. När jag ringer på, öppnar du då? Eller vill du att jag ska gå? Träligt. Så jag ber dig. Jag möter mig. Eloise, är vi mer än bara vänner? Så vis mig vad du känner. Och sen får känslorna bestämma. Eloise, även vindarna kan vända. För mig är du den enda. Vår kärlek den är värd ett högre pris. Eloise.